jag besöker dig, Annika Sahlin från Hälsingesparris. Ja. Hej. Hej. Vad kul. Vi är nyfikna på att veta mer om hur man odlar sparris. Ja. Du har med dig några olika sorter här också. Ja, det är en holländsk sort som heter Gaimlin. Och du kan odla, ändra så odlar du i pallkrage eller på friland. Om du odlar i pallkrage så tar du två pallkragar på varann och ingen markduk, därför att den har en pålrot som ska ner och hämta vatten. Och om du odlar på friland så gräver du om landet, tar mycket gödsel och kompost så att den har mycket näring i botten. Och sen gör du det som en fåra, som en potatisfåra. Och så lägger du ut sparrisen. Du har gjort en 10 cm djup fåra. Och så lägger du ut sparrisen så. Med den här delen uppåt, ögonen. Och nästa planta lägger du 30 cm ifrån. Så rötterna går i varann, men det går bra. Det kommer de att göra fortsättningsvis ändå. Så räknar du tre planter på en meter. Första och andra året, då sköter du om dem. Håller borta ogräs. Ger mycket gödsel. De vill ha två gödselgiver. Dels på våren och dels vid midsommar, de första två åren. Och plantan ska ligga 10 cm djupt. När brukar det gå bra att skörda den första skörden? Ja, de första två åren behövs för etablering. Och sen år tre, då kan du skörda allt som kommer de första två veckorna. Och sen ger du en ordentlig gödselgiva, då lägger du grunden till nästkommande årsskörd. Finns det något favoritgödsel som sparris gillar särskilt? Ja, kaliumrik gödsel. Så ska du köpa, då köper du den som är bra för potatis. För potatis vill jag också ha mycket kalium. Och annars använder du det du har. Kogödsel, hästgödsel. Men mycket gödsel, det är A och O. Gräsklipp går bra. Ja, och det lägger man uppe på jorden? Ja, du kan mylla ner det lite försiktigt. Men det går ju ner även om du lägger ovanpå. Vad bra, ja. Tack så mycket. Tack.